Hej och välkomna till Danderyds Tennisklubb. Nu ska vi värma upp och så ska vi köra lite tennisträning. Hur känns det? Det känns superduper kanonbra. Bra, då kör vi! Höga knän, jätteviktigt att man försöker få med armarna och jobba. Upp, upp, upp. Bam, bam, bam. Efter vi har gjort det till andra dubbellinjen så kommer vi också köra spark i rumpan. Spark i rumpan. Efter vi har gjort det, då kommer vi jobba lite med sidosteg. Och sidosteg ska vi tänka på att man har ganska brett på fötterna. Ner i knäna. När jag jobbar med sidosteg, också att fötterna inte slår ihop med varandra när jag jobbar med sidosteg. Så jag försöker jobba lugnt och fint, sida till sida, hela tiden. Man kan ta det lugnt och fint, jobba upp med höga knän hela vägen dit bort. Och när vi kommer dit bort så stannar vi där. Är vi redo? Upp med knäna, bam, bam, bam. Bra där Emil, härligt. Snyggt, då kör vi. Ja, snyggt jobbat. Då kör vi, sidosteg hela vägen bort. Snyggt jobbat. Ni ser de här ringarna som ligger. Ser ni de blåa där och de röda där? När jag slår en backhand ska vi försöka sikta på de blåa ringarna. Och när jag slår en forehand, vart ska vi sikta då, då? På de röda. Är du redo då? Ja. Du kommer få fem bollar. Nej. Får se om jag kan vara taskigare. Redo? Okay. Forehand. Bra. Och så tillbaka. Snabba fötter. Och så backhand. Den har du. Oh, bra. Och nu blir jag ännu taskigare. Och forehand. Nu får du jobba. Tillbaka. Och så lurar jag dig nu då. Forehand igen. Och nu du här. Nu får du springa här. Sätt igång. Oh! Va? Men du var där. Du tog den. Snyggt jobb. Och vi kommer jobba med något som heter symaskinen idag. Jag vet hur man gör. Och du vet hur man gör. Ja, vad härligt. Men vet du vad? Jag visar en gång. Symaskinen. Då tittar vi här så vi ser. Då jobbar man med en fot in. Andra foten. Och så en ut. Och så går jag in, in. Ut, ut. In, in. Ut, ut. När jag får lite att jag känner att jag börjar klara det kan man försöka göra det lite snabbare. Och då jobbar man bam, bam. Bam, bam. Och då gärna lite på tårna när vi jobbar. Så vi verkligen får igång fötterna. Och så kan man öka lite här i slutet. Och så är man klar. Ska vi testa? Bra fötter! Snyggt jobbat! Julius, är du redo? Härligt Arvid! Och så kör vi! Ja, Emil, kör! Kör så ryker! Snyggt jobbat! Och så kör vi! Full fart! Oh, bra fötter! Lugnt och fint! Lugnt, bra, lugnt! Ta ner tempot lite. Bra, det är rätt! Ja, försöker, bra! Det vi kommer göra nu det är att vi kommer öva på att bolla lite även med tränare, precis som att man står och spelar med sin kompis. Och bollen vi använder då, det är skumbollen. För att det är lättare att få till lite spel, går inte lika fort och lättare att hantera. Nu ska vi göra en lek som vi kallar den för ismonstret. Och ismonstret går till så att man jobbar på en halvplan på tennisen. Och att i det här fallet så får man inte springa på det gröna. Vad händer då? Då blir man själv isad. Ja, då blir man isad va? Så att vi får bara springa på det blåa. Och jag och Gustav då kommer jaga dem här. Med att kasta bollar på dem. Och blir man träffad av bollen, vad händer då då Emil? Ja, då skriker man is och så står man helt still. Och de som inte är isade, vad kan de göra då? Sola. De kan springa och rädda kompisen genom att säga sol. Ja. Och vi tränare, om alla blir isade, då vann vi va? Nej.
Joho! Men vi får se. Det brukar vara så bra på att sola varandra. Ja, vi får se då. Är vi redo för att köra? Ismonstret börjar nu! Nu är det Julius, är det kört? Spring då Julius, spring! Spring Julius! Du måste springa Julius! Åh! Nej, jag missar hela tiden! Kom igen nu Gustav, ta dem nu! Is! Där har vi en som isat, Julius! Hjälp honom! Hjälp honom Julius! Is! Nu har jag två som isade! Spring Alice! Spring då Alice! Åh! Oh. Spring då! Ja, så, is! Hjälp kompisarna! Is! Is! All right! Vet du vad? Bra jobbat gänget! Vi stoppar där! Vad ska vi göra nu? Plocka upp. Och vad använder vi då för när vi plockar upp bollarna? Racket. Lägger bollarna på racket, ja. Då kör vi. Full fart. Då vill vi tacka för oss. Ett stort tack från oss på Danderyds Tennisklubb. Tack och hej! Tack och leverpastej! Ja, tack och leverpastej! Hej!